Hela konceptet med bostadsrättsföreningar bygger på tilliten att några individer ska göra det rätta. Och det fungerar inte alltid. För att byggherrarna måste vi lita på att de har byggt den bästa kvaliteten för oss som ska köpa. Forskningen visar att det inte alltid är på det sättet. Men man skulle också kunna säga att när det tre faktorer som påverkar dem, som påverkar ganska mycket i bostadsrättsföreningar. Det första är att det är gemensam ägande. Och då tror vi alltid att kanske vi är lite bättre än, vi kan göra saker lite bättre än den andra. Samtidigt som när det är gemensam ägande, alla vinster kommer fördelas lika. Så även om jag inte deltar, jag kommer ändå få del av vinsterna. Sen en annan faktor är att det finns en viss okunskap om hur svårt det är att ta beslut. Så att man grubblar över det beslut som folk har som sitter i styrelsen har tagit. En tredje faktor är att de som sitter i styrelsen själva kan vara okunnig om sina egna individuella faktorer som påverkar varför de tog ett visst beslut. Och det sista är att vi hade en strukturerad som påverkar hela styrelsens beslutsfattande. Vi valkar inom en viss lagstiftning, vi valkar inom en viss kommun, så att det är olika regelverk som kommer påverka ändå ett beslut. Vi som medlemmar kommer att grubbla, utan att veta alla de olika aspekter ändå som påverkar. Om du kan inte göra någonting eller om du är okunnig om ens, att kunna utföra en åtgärd, du kommer anlita någon annan att göra det åt dig. I det här fallet där vi har en förening som kan inte, alla kan inte sitta med i styrelsen, då väljer vi några individer. Men när vi väljer dem, då måste vi också kunna skapa vissa incitament att de ska ta beslut som gynnar alla andra och inte bara sig själva. Vissa ställer upp frivilligt. Andra våls kanske inte bara frivilligt, men det blir mer som att man är plikttrogen, om jag skulle kunna säga på det sättet. Men det största problemet är också just det där att den största massa vill inte vara med i beslutsfattande. Eftersom ändå, som vi har sagt, att vinsterna kommer att fördelas lika. Och då blir det bara några individer som har kvar som ställer upp. Och då har vi en styrelse. Om du inte kan utföra en åtgärd själv, eller om du inte är kunnig att kunna göra det, du kommer att anlita någon annan. Och teorin säger att den som anlitas oftast kommer att välja beslut som gynnar personen själv. Ett exempel är om en konsult skulle föreslå en energi- och effektiveringsåtgärd där bakom konsulten det är en släkt som äger företaget som tillverkar då, de här komponenterna som ni kommer att köpa in. Men i och med att vi valde på något sätt att man har gemensam ansvar på det, och då kommer det att det ligger ganska mycket på tron eller på tillit. Att vi litar på att de ska göra vårt bästa. Tycker du att det är dumt? Ska vi sluta lita på dem? Jag litar inte på dem. Jag analyserar. Nej, men det är självklart. Hela konceptet med bostadsrättsföreningar bygger på tilliten. Att några individer ska göra det rätta. Och det fungerar inte alltid. När jag tänker hållbart, jag tänker på så sätt att hållbarheten i sig virar på fyra ben. Det ska vara ekonomiskt. Man ska tänka tekniskt. Vad är möjligt tekniskt? Sen har vi den sociala, eftersom när vi tänker fastigheter. De måste bebos, eller du måste ha folk som utnyttjar ytan. Så du måste också tänka socialt. Och då kommer den miljömässiga också. Så att på något sätt du har alltid de fyra.
och du står på bordet. Tar du bort ett ben, du kommer ramla. Och det är det som är hållbarhet. Om vi tar hållbarheten och lönsamheten ekonomiskt, du vill satsa en viss belopp, ett visst belopp, och det, du vill ha nytta för det beloppet. Så du vill inte ha minusnytta ekonomiskt. Så lönsamheten i sig kan vara att du inte förlorar. Så länge som du inte förlorar, det är lönsamt. Och sen när vi tar den tekniska, det blir samma sak också, att du satsar på den teknologi som kommer att hålla ganska länge. Så att du, så länge som det håller, då är det lönsamt för dig. Det är samma med miljö, det är samma med den sociala hållbarheten. Att när du kliver in i en fastighet eller en byggnad så att säga, känslan av att vara där ska vara positiv. Och det är det som är lönsamheten. Om du har en miljö som gör att du mår bra, du kommer vara lycklig också. Självklart man kan definiera det här, det blir psykologi om lycka och allt det där, men jag håller mig kvar bara på den miljöaspekten, att våra bostäder, den sociala som runt omkring oss, det kom, så om vi satsar på den, det kommer göra oss lyckliga.